När man jobbar med eld eller med vatten så är det alltid bäst att använda svart respektive vitt eller åtminstone mörk respektive ljus bakgrund. Och anledningen till det är ganska enkel. Eld syns bättre i mörker och vatten syns bäst i ljus. Så det första vi ska göra är att börja med ett nytt dokument och en svart bakgrund. Det finns många sätt att få en bakgrund svart i Photoshop. Du kan fylla den med förgrundsfärgen vald i svart med Paint Pocket Tool. Du kan ha förgrundsfärgen valt till svart, trycka Alt Backspace, alltså sudda bakåtknappen som sitter ovanför Enter. Jag vet inget svenskt namn för den tangenten, så Backspace är det engelska namnet för. Control Backspace gör att bakgrundsfärgen fylls vitt i det här fallet. Byter du plats på dem så blir det svart. Du kan även välja Edit Fill och sen välja vit eller svart. Eller förgrund eller bakgrund, beroende på vad det är för färg jag valde. När vi har en bakgrund så behöver vi någonting att sätta eld på. I det här fallet så ska vi använda en text. Du kan förstås skriva vad som helst med vilket typsnitt som helst. Jag tänkte att jag ska skriva mitt namn här, Hanna. Och sen behöver vi ha det i en lämplig storlek. För att vi ska kunna använda Smudge Tool eller Warp Tool i Liquify, vilket är det smidigaste sättet att göra eldslågor på, så behöver vi rastera textlaget. Men innan vi gör det så gör vi en dublett på det. Det kan du göra med Ctrl-J för att duplicera det laget som du har valt. Sen högerklickar du på det och väljer Rasterize Type. Och det görs om från ett textobjekt till ett vanligt pixelobjekt. Det vill säga att det blir bara vitfärgade pixlar i ett lager. Precis som om du hade ritat med pensel eller vad som helst. Och utan att behöva gå in djupare på vad det innebär så kan vi enkelt säga att när det är rastergrafik så kan du använda Smudge Tool och dra ut lågor och så från det som du vill. Så när vi har vårt objekt så kan du helt enkelt börja. Smudge Tool hittar du här på samma ställe som Blur Sharpen och sen Smudge Tool. Knepet för att få en eldsliknande flamma att se realistisk ut är att använda en ganska låg strength. Den får inte vara för låg dock, för att då kommer det inte hända någonting alls. Och den får inte vara för svag, för att de kommer få dra massa gånger innan du får något resultat. Ta tag där du vill börja och sen bara dra. Och det kan du göra åtminstone ett par gånger innan du får något som börjar likna en eldsflamma. Sen är det bara att fortsätta så. Du kan själv bestämma var du vill att elden ska gå ifrån. Om det ska finnas lågor överallt eller bara på några få ställen. Sen beroende på hur stor bilden är och så vidare så kanske du vill använda olika mycket eld och olika storlek på eldsflammorna. Till och med kommer det här bara se ut som rök såklart. För det är ju ingen eld. Det finns inga färger. Så det blir vårt nästa steg. För att sätta eld på det lagret så använder vi Hue Saturation-verktyget. Och nu ska vi färgsätta själva lagret, inte bara allt som finns under. Så ett adjustment layer funkar inte, utan vi måste helt enkelt gå in och färga själva lagret. Det kan du göra med Ctrl-U. Kommer Hue Saturation upp. Med Hue Saturation uppe så klickar vi Colorize. Normalt så får du sedan en färg och den börjar på röd, en ganska svag röd. Men eftersom vår text är helt vit så finns det ingen gråskala att ta färg ur. Så för att få gråskala så drar vi ner ljusnivån. Sen drar vi upp saturation för att få starkare färgton. Tills vi får något som är åt det röda hållet. Det gör inget om du tar i lite i färgerna, för vi kommer ändå dra ner dem sen. När du har ditt lager färgat rött så vill du klicka på OK. Sen gör vi en ny dubblering av det här lagret, Ctrl-J återigen. Och det här lagret
kontroller ska vi färga gult. Klicka i Colorize. Drar den på gult. Vi vill ha en ganska svag gul ton som inte är för färgstark, för det kommer se helt onaturligt ut. Klicka OK. Och sen går vi upp på Blending Modes och väljer Color Dodge. Nu är jag lite osäker på vilken ordning det ska vara. Jag tror att vi byter ordning på dem och ser om det hjälper. Röd överst och sen Color Dodge på den. Det har varit ungefär samma resultat. Vad vi ska göra sen då? Jag tror att det är en adjustment som vi ser lite bättre vad vi håller på med. Vi drar upp vårt textlager överst. Där har vi den. Ska det nu vara så att vi är lite missnöjda med den här färgen? Vi kanske till exempel vill ha lite starkare kontrast i den. Eller lite svagare färgton. Vi kanske vill ha lite mer rött i den och så vidare. Då är det bara att gå in på det lagret som du vill korrigera. Till exempel röda. Eller Ctrl-U igen. Återigen Colorize. Och sen testa det fram tills du får en färgton som känns som att du är nöjd med. Där någonstans. Sen ska vi börja med vår adjustment layer för att få en mer verklig effekt på det här. Och det gör vi med att klicka på den här. Och sen gå upp på, vi kan börja med levels. Jag drar den vita kontrollen ganska långt åt vänster för att få en starkare kontrast i just de ljusa partierna. Om du känner att det blir för färgstarkt så kan vi kombinera med att lägga på en hue saturation ovanpå. Och denna gång så är det alltså ett adjustment layer vi använder, inte hue adjustment på själva lagret. Och det gör att vi kan styra över hur stark saturation vi vill ha. Vi går upp jättehögt så kommer det se väldigt onaturligt ut. Döv ner lite så får vi en svagare färgton som ser lite mer realistisk ut. När vi är klara med det, nu ska jag faktiskt ta bort den här igen, så kan vi göra våra sista korrigeringar på elden och vi gör ytterligare korrigeringar nu när vi ser den som den är med Warp Tool. Och den finns under Liquify, Filter, Liquify. Det första vi ska göra dock är att göra en kopia på alltihopa. Det gör vi genom att markera allt. Välja Edit, Copy Merged. Då får vi en kopia av allt som ligger i bild. Så trycker vi på Ctrl-V för att klistra in. Då får vi ett nytt lager med vårt innehåll. Poängen med detta är att då kan vi använda Liquify. Under Liquify, se till att du inte har Show Backdrop i, för att då kommer du inte se vad du håller på med ifall den hamnar ovanför. Sen får du helt enkelt testa dig fram på vad som känns bra. Kanske inte vill förstärka eldintrycket för mycket. Och då kan du bara vända History Brush och måla tillbaka. Men med hjälp av detta kan du alltså få ett mer dramatiskt bara OK. Då får vi allt som har förtärt texten något mer. Vi lägger på vår text ovanpå så. Så ser vi själva texten fortfarande tydligt. Nu kan det vara läge att byta färg på den texten. Det kan jag göra genom att välja svart som förgrund så trycker jag Alt Backspace igen med rätt lager markerat. Precis som om det hade varit ett vanligt lager så hade hela lagret fyllts med svart, men nu eftersom det är textobjekt så finns bara själva texten med färgen. Vi flyttar ner den en pixel för att inte få den fula kanten ner till. Och sen har vi då den svarta text som ser ut att brinna. Tycker jag att det är coolare än bara vit text som brinner så här så kan ni förstås ha det också.